Ett namn som ofta dyker upp när man talar om Jönköpings historia är landshövdingen Erik Dahlberg. Han föddes som Erik Jönsson under enkla förhållanden i Stockholm vintern 1625 och blev tidigt föräldralös. Men eftersom han hade läst huvudet så gick det bra för honom. Han lyckades, som vi ska höra, göra en i det närmaste osannolik klassresa vid 13 års ålder sattes han i skriv och räkneskola i Hamburg och som 17-åring blev Erik anställd som skrivare hos dåvarande generalkamreren i Pommern. Därefter följde framgång på framgång. Erik Jönsson deltog som officer i det 30-åriga kriget, men sin första stora ryckbarhet fick han då han enligt egen utsago ledde armén vid tågen över Stora och Lilla Bält 1658 en krigsmanöver som ledde till freden i Roskilde, där det danska landskapen Skåne, Blekinge, Halland och Bohuslän tillföll Sverige. Erik Jönsson studerade sedan vidare, och åkte bland annat till Tyskland, Frankrike och Italien. Där skaffade han sig kunskaper i arkitektur, vilket senare skulle göra honom till en av Sveriges främsta arkitekter. När han adlades 1660, han var då bara 35 år gammal, bytte han namn till Dalberg. Det var samtidigt som han påbörjade sitt stora bildverk som blev känt under namnet Suecia Antica et i översättning Forna nuvarande Sverige. Det har med tiden blivit Sveriges äldsta planschverk som innehåller 353 stora planscher som är gjorda i kopparstick. Motiven är Sveriges mäktigaste och finaste slott, byggnader, egendomar, befästningar, städer och historiska minnesmärken som det såg ut under den senare delen av 1600-talet. Eller som det borde ha sett ut. För visst överdrev Erik Dahlberg en hel del i sin framställning men verken kom till för att man ville lovpris och upphöja Sverige och visa på den svenska stormakten. Arbetet med bokverket påbörjades alltså 1660 och fortsatte att ges ut ända till år 1715, hela tolv år efter att Erik Dalberg gått ur tiden. Han kunde till slut titulera sig friherre till Storpsta, herre till Värder, kungligt råd, fältmarskalk generalguvernör över Livland, kansler över Dorpads akademi och generaldirektör över rikets befästningsverk. Och så var han också med början 1687 under några år landshövding i Jönköping. En mycket duglig sådan berättas det. Erik Dahlberg passade då på att rita flera byggnader här i staden hus som fortfarande finns kvar, som Rådhuset och Kristinagården. Erik Dahlberg dog den 16 januari 1703, 77 år gammal, och begravdes i Turinge kyrka i Södertälje i ett gravkor som han naturligtvis själv ritat.